Genom att ta hand om ett kärnkraftverks hela livscykel så skapar vi förutsättningar för ny kärnkraft. Vårt mål är att genomföra en effektiv och ansvarsfull nedmontering och rivning. Arbetet ska vara säkert, miljöriktigt och det ska påverka omgivning och miljö så lite som möjligt. De reaktorer som nu nedmonteras och rivs, de har tjänat det svenska samhället väl med en omfattande stabil och fossilfri elproduktion under flera decennier. Och samhället kommer behöva mycket fossilfri el i framtiden. Därför är vi inte främmande för att etablera ny fossilfri elproduktion på de platser där reaktorerna står idag.